Långeberga har ju väldigt mycket logistikföretag, eller om man ska säga så, logistikberoende företag. Alltså hela grönsaks, frukt- och gröntindustri, nästan hela Sveriges frukt- och gröntindustri finns ju på Långeberga. Och de behöver mycket logistikfaciliteter och möjligheter till bra logistik. Varför vill Helsingborgs stad satsa på logistiknäringen? Vårt geografiska läge är naturligt logistiskt bra. Och det gör att hela vårt näringsliv är väldigt logistikberoende. Så att de går hand i hand liksom.